Här kommer en uppdatering av läget för Wikileaks grundare Julian Assange som det är den 22 maj 2019. Efter att Assange överlämnats från den ecuadorianska ambassaden i London till brittiska myndigheter så har Assange dömts till 50 veckors fängelse för att ha brutit mot reglerna för sin borgens förbindelse. Sedan dess så sitter han i ett brittiskt högsäkerhetsfängelse. Men han kan komma att friges redan efter 25 veckor, vilket i så fall innebär att han eventuellt kan komma att friges redan till hösten. I USA så har samtidigt en Grand Jury förberett ett åtal mot honom, för vad som närmast kan beskrivas som stämpling eller medhjälp till ett icke fullbordat dataintrång. För detta har USA begärt att få Assange utlämnad från Storbritannien och det finns samtidigt skäl att misstänka att amerikanska myndigheter förbereder ytterligare åtal mot honom. Men det får vi förmodligen inte veta förrän när eller om han utlämnas till USA. Whistleblowern Chelsea Manning Hon sitter nu för andra gången fängslad för att ha vägrat vittna inför nämnda Grand Jury mot Assange och Wikileaks. Hon kan komma att hållas fängslad upp till 18 månader om hon fortsätter vägra att vittna. Samtidigt så har Sverige återöppnat fallet rörande sexanklagelser mot Assange från sommaren 2010. Den svenska åklagarmyndigheten den har meddelat att man på nytt kommer att begära Assange häktad, vilket i sin tur är en förutsättning för att kunna utfärda en ny europeisk arresteringsorder. Det har varit oklart om när en sån häktningsförhandling kan hållas eftersom Assanges svenska advokat haft problem med att få kontakt med honom i det brittiska högsäkerhetsfängelset där han sitter. Nu har dock Åklagarmyndigheten meddelat att en häktningsförhandling kommer att hållas måndag den 3 juni. Om domstolen då bestämmer att Assange ska häktas och åklagare då begär honom utlämnat till Sverige så är det fortfarande oklart om det blir Sverige eller USA som har förtur vad gäller utlämning från Storbritannien. Detta kommer att avgöras av brittiska myndigheter och det brittiska rättsväsendet. Det finns dock skäl att tro att britterna hellre väljer att sända honom till Sverige än till USA, eftersom det helt enkelt kan misstänkas vara mindre kontroversiellt. Och om Assange kommer till Sverige då är det oklart om han sedan kan utlämnas härifrån direkt till USA. Förmodligen måste en sån utlämning även godkännas av en brittisk domstol. Så det här kan bli väldigt utdraget. Dessutom så kan nämnas att Ecuador har beslagtagit alla Assange tillhörigheter och dokument från landets ambassad i London. Och Enligt Wikileaks så har detta skett på amerikansk begäran. Det är Läget som det är idag och fortsättning lär följa. Följ utvecklingen på femtejuli.se.